Gud, din nåd bär i liv och död. Och vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Vi ber för Ingrid Lillemor Andersson. Vi ber för Lars-Ove Bardeman. Vi ber för Stig Särni Valdemar Johansson. Vi ber för Jan Arne Sixten Persson. Vi ber för Inga Ragnhild Thomasson. Gud, låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och närvaro. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. I Jesu namn. Amen.